minskar och minskar och minskar ju mer data vi har. Okay. Vad är då fördelningen här? Ja, vad är det här då? Vad är fördelningen här tror ni? Det är summa utav 70 stycken exponentialfördelade stokastiska variabler. Jättebra, typ gaussisk. Det är exakt vad det är. Det är väldigt liten gaussfördelning här. Här i början så är det absolut inte en gaussfördelning. Men det blir mer och mer gausslikt när man kommer hit. Det är svårt att se på de här plottarna. Men det blir det också. Är man petig så är den här en Erlang 70-variabel. Men du kommer inte se skillnad på CDF:en för en Erlang 70-variabel och en gauss-variabel. Det är faktum, det är bara att gå tillbaka några bilder här så såg vi hur det konvergerade när summan utav ett antal exponentialfördelade stokastiska variabler så blev CDF i princip en gauss-CDF till slut. Okej. Okay. Bra. Så vi vet att det konvergerar. Men hur stort är mätfelet då? Hur stor avvikelse från medelvärdet kommer olika utfall av våra mätningar ha? Ja, då skulle man ju vilja på något sätt kvantifiera det. Säg att vi skulle vilja vara intresserade av att veta vad är skillnaden mellan ett utfall för vår mätning och medelvärdet. Så tar vi absolut beloppet på det och så säger vi så här, vad är sannolikheten att det här avvikelsen från det sanna värdet är större än någon konstant C? Då vill vi att den sannolikheten ska vara, jag menar, vi vill att sannolikheten för det här ska vara liten då även för små scen. Alltså då är liksom i princip alla utfall ligger från det sanna värdet plus minus C så ligger utfallen där med stor sannolikhet. Det vore bra. Okay. Så vi är intresserade av att räkna ut den här sannolikheten. Sannolikheten att sampelmedelvärdet minus medelvärdet absolut belopp är större än någon konstant C skulle vi vilja räkna ut. Och för att göra det så behöver vi ju veta fördelningen för sampelmedelvärdet. Då är det ett problem. Att räkna ut den här sannolikheten i det generella fallet är ganska jobbigt, ganska svårt. Så vad vi kan dra till med då är centrala gränsvärdesatsen och säga att för stora n så är det här i princip en gaussfördelad stokastisk variabel. Och då kan vi enkelt räkna ut den här sannolikheten. Så att vi använder oss av en gaussisk approximation för sampelmedelvärdet. Och så räknar vi på bara. Och vad behöver vi för att, om vi säger att MN här är gaussisk, vad behöver vi då? Jo, vi behöver veta dess medelvärde och dess varians för att kunna bestämma CDF:en för den. Och vi vet vad medelvärdet är och vi vet vad variansen är. Och därför så kan vi räkna ut CDF:en för sampelmedelvärdet är ungefär CDF:en för en gaussisk variabel med samma medelvärde som M, det vill säga my x. Och samma standardavvikelse, det vill säga roten ur den här saken, som är sigma x genom roten ur n. Och så stoppar vi in det bara. Så sannolikheten att den där stokastiska variabeln har ett utfall minus sitt medelvärde som är större än C, sannolikheten för den här saken, som är det där. Och för att se det så jag kommer ihåg våran vän Gauss-klockan. Så. Um.
Vi säger att den här är gaussfördelad med medelvärde my. Så den minus my är gaussfördelad med medelvärde 0. Så delar vi med dess standardavvikelse. Så det som står innanför här är en standard gaussvariabel med medelvärde 0, standardavvikelse 1. Och frågan är den större, absolut beloppet större än den där saken? Så att om vi har den saken som vi hade här, C genom roten ur sigma x genom roten ur n, så. Och så hade vi motsvarande minus C sigma x genom roten ur n. Så vi är intresserade av att veta sannolikheten att vi hamnar till höger eller till vänster. Så vi ska integrera den här gausskurvan antingen i den här svansen och i den svansen. Och den här svansen är 1 minus CDF:en evaluerad i detta i den punkten. Så 1 minus fi roten ur n c genom sigma x. Och det är samma sak på den sidan. Det är 1 minus fi roten ur n c genom sigma x. Summan av de här två svansarna tillsammans är 2 gånger 1 minus fi. Okay. Så här har vi ett väldigt snyggt uttryck. Fi här, det är bara att titta i vår tabell. C, det var det vi började med. Det var en parameter n, det vet vi. Och sigma x är standardavvikelse för varje mätning. Okay. Så här har vi en approximation utav den här sannolikheten som vi är ute efter. Vi kan också hitta en övre gräns till den sannolikheten med någonting som kallas för Markovs olikhet och Chebyshevs olikhet. Vad vi vill göra egentligen är följande sådär. Vi skulle vilja berätta för hur noggranna våra mätningar är. Okej, så säg att vi vill göra en mätning där vi har en tolerans C. Vår kund har sagt, okej, jag vill ha ett mätinstrument där jag med väldigt stor sannolikhet ska ligga, mätningen ska vara korrekt, plus minus C med hög sannolikhet. Och givet ett C och ett sigma X och ett N så kan vi räkna ut vad den sannolikheten är med den här Gauss-approximationen. Men vi kan också, det kan vara tillräckligt bra, men vi kan också räkna ut en övre gräns till den här så att vi kan räkna ut ett tal som är större än den här sannolikheten. Och det är också användbart. Och då börjar vi med någonting som kallas för Markovs olikhet. Och den är rätt intressant i det att den kopplar ihop väntevärde med sannolikheter på ett intressant sätt. Så att problemet vi ställer upp här är följande. Säg att vi har en stokastisk variabel stora x och den är positiv, meningen att alla utfall är positiva. Så sannolikheten att x är mindre än 0 är 0. Det låter som en konstig sak just nu, men låt oss anta det. Och så ger en konstant c. Och då skulle du vilja räkna ut den här sannolikheten. Sannolikheten att stora x är större än c kvadrat. Okej. Okay. Och vi kan ju räkna ut en övre gräns till den sannolikheten för alla möjliga fördelningar utav x. Okej. Okay. Och den sannolikheten är väntevärdet för x delat med c kvadrat. Och det här låter ju helt magiskt. Hur skulle jag kunna bara utifrån väntevärdet, utan att veta fördelningen, kunna säga någonting om sannolikheten? Det låter faktiskt ganska orimligt. Men det är inte så svårt faktiskt. Så beviset är som följer. Jag tar det och
klickar upp det här. Så. Vad fasen? Så. Vi börjar med väntevärdet för x. Så vet vi att det är en integral x f x utav x dx. Vi har ingen aning om vad f är. Okay. Men trots allt så vill vi fortsätta att räkna på detta. Och vi behöver integrera från 0 till oändligheten. Och vi börjar på 0 här för att sannolikheten för att x är mindre än 0 är 0. Så annars så börjar vi från minus oändligheten. Okay. Och då kan vi ta och integrera från 0 till c-kvadrat x f x x dx. Och så lägger vi på resten, det vill säga från c-kvadrat till oändligheten x f x x dx. Så. Jag har bara delat upp den integralen i två integraler. Och så vill jag hitta en övre gräns till det här. Eller jag vill minska det här som står här. Okej, okay. Så jag vill hitta något tal så att väntevärdet är större än någonting. Så jag vill ta bort någonting här. Så vi börjar med att ta bort den där saken. Och då är det ju mindre än integralen. Det här är ju positivt. Positivt tal. Så om jag tar bort den så får jag integralen från c-kvadrat till oändligheten. X fx x dx. Så. Sorry. Så här måste det vara. Nej, vad fasen. Nu är jag förvirrad. Jo. Nej, men så. Okay. Och här så ser vi att i den här integralen så är x alltid större än c-kvadrat. Så det här är ju då större än integralen från så. Det är så att x med c-kvadrat. För här är x alltid större eller lika med c-kvadrat. Så när jag ersätter med c-kvadrat så är det som står här större än det. Och sen så tar vi ut det här. Så. Och det som står här till slut är bara sannolikheten att stora x har ett utfall som ligger mellan c-kvadrat och oändligheten. Vilket är sannolikheten att x är större än c-kvadrat. Okej. Okay. Och då kan vi summera det här som sannolikheten att x är större än c-kvadrat är då mindre eller lika med, vänder på den och så stoppar vi in här i utav x och så delar vi med c-kvadrat. Och det är precis det som står här. Alltså, det spelar ingen roll om jag gör det där eller inte. Om x är en kontinuerlig stokastisk variabel. Okej. Så här är Chebyshev, eller vad heter det, Markovs olikhet. Den använder vi först och främst för att bevisa Chebyshevs olikhet. Och den säger att sannolikheten att en stokastisk variabel med sitt medelvärde i absolut belopp är större än c är mindre än variansen delat med c-kvadrat. Okay. Bevis för detta. Vi har en stokastisk variabel my som har medelvärde my y. Och så vill vi beräkna sannolikheten att vi hamnar i det gröna intervallet här. Som är längre från my än avståndet c.
Okej, okay. Så den gröna regionen här är alla yn som minus sitt medelvärde är större än c. Det kan skrivas om vi då kvadrerar så får vi y minus medelvärdet i kvadrat större än c kvadrat. Så den mängden som står i grönt här är samma som den mängden som står här. Mängden utav alla y, som när jag drar från det från my y och kvadrerar, är större än c kvadrat. Och det är okej okay eftersom c är positivt här. Okej, okay. Så sannolikheten för den gröna mängden är sannolikheten för den mängden. Okej, okay. Nästa steg då är att, ja just det. Det där är okej för att c är större än 0. Och nästa grej är att säga att ja, men vad som står här är en funktion utav den stokastiska variabeln y. Så låt oss kalla den för x. Så x är y minus my y i kvadrat. Och då är ju väntevärdet utav x lika med väntevärdet utav vad som står här. Vilket är variansen för y. Väntevärdet för det som står genom rosa här är variansen för y. Right. Och nu så stoppar vi in det i Markovs olikhet. Vi vet att sannolikheten, generellt sett sannolikheten för x större än c kvadrat är mindre eller lika med väntevärdet för x delat på c kvadrat. Det visste vi från tidigare. Okej, okay, så stoppar vi in det x vi hade idag. Och det var dx. Y minus medelvärdet av y i kvadrat större än c kvadrat är då väntevärdet utav x, vilket är variansen utav y. Väntevärdet utav x är variansen för y och så delar vi med c kvadrat. All right. Och då är vi hemma. Så vi kan alltså beräkna en övre gräns till sannolikheten att y, ett utfall utav y, överstiger sitt medelvärde. Den kvadratiska avvikelsen är större än något c-kvadrat genom att bara veta variansen för y och det här c. Så det här är också ganska fantastiskt att vi behöver alltså inte veta fördelningen för y för att kunna beräkna den här övergränsen. Vi behöver bara veta variansen. Okej. Okay. Och då kommer vi till den andra viktigaste teoremet i sannolikhetsteorin, vilket är stora talens lag. Okay. Och den stora talens lag säger att givet en konstant c som är större än 0 så är sannolikheten för att sampelmedelvärdet överstiger sitt medelvärde absolut belopp större än c är variansen för x delat på den där konstanten, en c kvadrat. Okej. Okay. Och motsvarande uttryck att sannolikheten att sampelmedelvärdet minus medelvärdet, absolut belopp är mindre än c, 1 minus den där variansen. Okej. Okay. Och det är bara Chebyshevs olikhet som vi har använt här. Jag går inte igenom det i detalj här. Utan vi kommer till slutklämmen här då. Att om variansen för x är mindre än oändligheten, vilket är, inte är någon stor inskränkning. Då för varje konstant c som är större än 0. När vi låter antalet datapunkter bli stort. Så är sannolikheten för att sampelmedelvärdet avviker från väntevärdet som vi försöker mäta att den avvikelsen är större än c är 0. Så med väldigt stor sannolikhet så konvergerar utfallen för sampelmedelvärdet till det medelvärdet som vi försöker mäta. Okej. Okay. Och det här kallas för konvergens i sannolikhet. Om vi har en sekvens av stokastiska variabler y
så säger vi att de konvergerar i sannolikhet till en konstant lilla y om för varje epsilon större än 0 det här gränsvärdet blir 0. Vad står det här i gränsvärdet? Jo, sannolikheten för att yn minus y absolut belopp, att sannolikheten att det är större än epsilon, sannolikheten för det, om det konvergerar till 0 så säger vi att yn konvergerar till y. Okay. Det här är rätt klurigt. Själva uppställningen här, för att vad vi har här, där har vi en stokastisk variabel. Här har vi ett tal. Okay. Vad som menas med det här då, det är att utfallen för yn närmar sig y mer och mer och mer, så att sannolikheten att utfallen för yn skiljer sig från y blir väldigt liten då n blir stort. Okay. Så att de här mätvärdena konvergerar till en punkt när vi får mer och mer mätdata. Så den stora talens lag är ett exempel utav detta när sampelmedelvärdet konvergerar till my x i sannolikhet, säger man då. Så, eller i andra ord, för varje, om vi tar ett epsilon som är större än 0, säg att epsilon är 10 upp till minus 37 eller någonting sånt där, väl lite tal men ändå större än 0, så kan vi hitta ett antal mätpunkter så att sannolikheten för att sampelmedelvärdet minus sitt medelvärde överstiger epsilon är 0. Okay. Right. Vi tar en liten till här. Det är själva slutklämmen idag, tror jag. Säg att vi vill uppskatta en sannolikhet för någonting och vi vill göra det genom att utföra experiment. Så vi vill uppskatta sannolikheten för en händelse, för någon händelse A. Standardansatsen för att göra det då, det är att vi gör en simulering eller en mätning. Vi repeterar experimentet ett antal gånger. Vi räknar antalet utfall då händelserna har uppträtt. Och så uppskattar vi sannolikheten för händelsen som antalet gånger det uppträdde delat med antalet försök. Det här har vi gjort sedan barnsben, skulle jag vilja påstå. Alltså om vi vill skatta sannolikheten för någonting så utför vi ett experiment och så räknar vi hur många gånger utfallet är gynnsamt och så delar vi med antalet experiment. Och det är sannolikheten, säger vi. Om vi då har en stokastisk variabel xa som är 1 när a uppträder och 0 annars, så kan vi se det här sampelmedelvärdet för xa som summan av de här sakerna är ingenting annat än na delat på n. Så de här xen är 1 då a händer och 0 när det inte händer. Så summan här, det är antalet gånger som händelsen a uppträtt. Och så delar vi med n. Så det här sampelmedelvärdet är precis den här skattningen. Och då vet vi genom den lagen av stora talens lag att det här sampelmedelvärdet konvergerar i sannolikhet till väntevärdet. Och väntevärdet är ingenting annat än sannolikheten för A. Det här gick lite snabbt, men vi är slut på tid. Och det här liksom processen för att räkna ut en sannolikhet är det som kallas för Monte Carlo-simulering. Och det gör man väldigt ofta för att skatta sannolikheter. Och då vet vi att den här skattningen som man gör konvergerar till den sanna sannolikheten då antalet datapunkter blir stort. Antalet experiment blir stort. Det får vara nog för idag.